Hitler und so weiter. Detta är Hitler på 20 000 meters höjd någonstans ovanför Bulgarien. Klockan 4.00 i morse smet jag ut ifrån Luftwaffe och från alla släktingar och alla jävla gamar ifrån mitt högkvarter i någonstans i Skåne. Axade mitt lilla kära sportflygplan, mitt lilla jättedrivna sportflygplan och flög iväg mot okänd ort utanför Timbuktu dit jag nu är på väg. Jag har bara mina käraste ägodelar med mig. Det är kofferten med alla pengar som jag har tjänat på inte ett ont anande människor som har köpt mina värdelösa kassetter. Samt några stycken guldbroderade kalsonger som jag har och byter om med här i kabinen. Eftersom jag i rena upphetsningen sitter och smårunkar hela tiden. Och det är lite otäckt med klibbig sats och spänna i kalsongerna. Ja, mina vänner, ni är lurade. Ni som har betalt 38 spänn för den här andra kassetten på grund av att jag skickar ut reklamlappar till er. Ni kan känna er blåsta på 38 spänn för det kommer endast att finnas detta inslag på kassetten. Jag har nämligen en kassettbandspelare med mig här i kabinen. Jag kommer att spela in det här hånfulla inspelningen och det era jävlar känner lurade, hehehe och så vidare. Jag kommer sedan att skicka den till en advokat i Stockholm som kommer att distribuera den till er. Samt skicka alla miljoner jag tjänar på den till min okända adress i Timbuktu. Ja, er kan jag ju tala om. Jag kan ju tala om för er att jag är på väg till Timbuktu för ni är så utfattiga nu genom att ha köpt mina kassetter så ni har ändå inte råd att sätta igång en undersökning efter mig. Och till er som har köpt den här på annons kan jag bara säga att för er del är det ännu bättre för ni har förlorat 58 spänn. Jag vet inte vilka tidningar min advokat kommer att annonsera i och jag vet inte heller om jag har varit i tv vid det här laget. Jag vet ju inte när ni får kassetten. Men när ni får den så känn er blåsta, era förbannade kukrunkare. Nu ska det vara livets glada dagar i Timbuktu. Luftwaffe har lurat, min morsa har lurat, farsan lurade jag redan när jag föddes. Han fick en chock och dog när han såg hur jag såg ut. Och jag har ett sjukligt behov av att lura folk. Det är liksom, det är min livsuppgift här i livet att lura folk. Jävlar! Det här verkar inte gå vägen. Jag skulle ha haft lite mer krut i den här källan. Trots att det är en jättkälla så gör den inte mer än 900 krut. Och ungefär 3 km bakom mig i den här höga fina sikten ser jag tydligt 3 bombare. Messerschmitt 77 år, byggda på hemlig ort i Brasilien av den kände nazi-översten Joachim von Heimer. De närmar sig mer och mer, det är ett satans drag i de där Messerschmitt. Det är ju tyska grejer också, så det är kvalitetsgrejer. Och det går så in i helvete, de närmar sig mer och mer. Och jag drar på allt vad jag orkar i den här kärnan. Ja, alltså ni kanske förstår att det är Luftwaffe. De jävlarna, de har tydligen vaknat tidigt idag. Och de närmar sig mer och mer. De kommer väl hit för att göra upp det här. Jag har en kulspruta längst fram i nosen, men det gör inte mycket nytta den här jävla kulsprutan. Så jag vill inte ge mig in i någon luftstrid med de här, för de har ju som sagt var 14 man. Och de har många man utposterade i kulsprutetornen. Det ser jag redan, för de närmar sig mer och mer. Och nu snett bakom mig, ovanför mig, så ser jag ett bombplan som är så nära så jag kan se landningsstället på den. Och 2 stycken går upp på sidorna av mig. Och de tecknar till mig att jag ska gå ner. Jag tänker inte gå ner. Ska man lura folk så ska man lura folk. Man ska rida ut i den här stormen. Och jag ser den här förbannade loftkapitän i Luftwaffe. Dit och bäck. Han viftar och nu gör han en orm. Ja, nu börjar de skjuta med kulsprutor här. Och det är helvete vad de skjuter. Och jag vet inte om de går in för att träffa mig riktigt. Och nu börjar de med granater också. Det är strunga stora pjäser som kommer vissla det för mig i kabinfönstret här. Så det ser ut som eldflugor som dansar och där ute. Och det är som helst.
åka tillbaka. Det ska vi göra. Ja, basen hit och basen dit och tjofan och alla släpp en skit. Ja, basen är här nere samma på marken. Här nere nu, här är basen. Sabotage, gör det väl långt då? Så ska du för fan inte prata, så gjorde vi inte på repetitionerna. Du ska ju för fan låta precis som att det låter långt borta. Ska inte stå så nära mikrofonen, Nyborg. Nej men lägg av för helvete, vad fan håller ni på med? Nej men kan ni inte sköta någonting ordentligt? Här är vi på hela jävla dagen med de här ljudeffekterna och så sabbar ni alltihop. Förbannade idioter, vi får väl... Ah!